Welcome to Jocke's food and drink blog. Today it's Christmas tips, Christmas jul tips. Hur gör man lite mysig jul? Enkelt, simple. First, a little Christmas music of your favorite kind. Add a drink. Today, en julmust som är Grebbestads. Ni ska ni få se hur det låter. Jag ser om den står ordentligt, den här. Ja, det kan ta en stund. Grebbestads julmust. Så låter den lite bra. Och den håller man i så här. Då tar man lite en sip. Grebbestads julmust is brilliant. And that is not all. Preparing for little Christmas. Jag kör med en leverpastej smörgås med eddiksgurka. Special Christmas leverpastej. Smakar väldigt bra. En eddiksgurka. Så lutar man sig tillbaks och Christmas music. Hang out a jolly good book. This one for me. Christmas tips. Merry Christmas. More Christmas tips is coming. Cheer up.